välkommen till en ny vlogg. Idag tänkte att jag skulle ta och vlogga en 2 dagars vlogg nu, en vardag för mig under sommarlovet. Det är nämligen så att jag jobbar och jag har gjort det i några veckor nu. Så att ni ska få hänga med mig lite på mitt jobb och även vad jag gör sen efter. Jag gör inte så jättemycket efter, men ändå. Så nu ska jag först ta och äta frukost, men jag tänker att jag visar er mina jobbkläder först. Så här har jag då min jobbtröja, står det nostalgia här. Och så har jag en bricka här där det står tack för att du håller tack för att du håller avstånd. Jag har en sån bricka där och sen har jag bara ett par jeans. Här är min frukost, Cheerios flingor. Tog en Nutella-macka, inte jättesnyggt brett. Och så har jag O'boy. Feel the daylight on our skin. We are young, we feel everything. Yeah, it's starting to begin. Hear the words we were meant to sing. Close my eyes, I feel where we are, we can run. Oh. Nu är jag på jobbet och vi har gjort öppningen klar. Så nu är det bara dags att öppna snart. No more fear of hiding, stay where we are, we're the ones, we can break the silence. We can break the silence. We can break the silence. Jag fick ta och sluta lite tidigare idag. Jag gick typ så här 5 minuter tidigare kanske för att jag ska nu på ansiktsbehandling. Och alltså ansiktsbehandlingen är som tur är väldigt nära där jag jobbar. Men vi slutar egentligen den tiden jag ska vara där och det tar väl kanske 10 minuter att gå. Så att jag fick inte riktigt vara med i hela stängningen för att jag är tvungen att gå nu. Men nu är jag i alla fall på väg till ansiktsbehandling. Jag har inte varit det sen förra året, sen säkert sommaren. Förra året, jag har inte varit det sen jag flyttade till Stockholm. Nu har jag precis ätit middag. Vi köpte faktiskt thai-mat. Jättegott, det var jättelänge sedan jag åt på detta thai-stället. Jag brukade gå dit jätteofta när jag bodde här, men nu har jag inte gått hit eftersom jag inte bor här längre. Men det var jättegott och jag har fixat en liten matlåda här till imorgon. Nu ska jag i alla fall upp och duscha och sen kommer Michelle hit och vi ska kolla på en film. Men jag ser att kameran behöver ladda så att medan jag är och duschar så kommer jag att ladda kameran. And who I was on the horizon. Oh, I know. Nu är klockan inte så jättemycket, men sen jag kollade på One Direction konsertvideon och jag sjöng genom hela filmen, dansade i princip genom hela och var aktiv i 2 timmar. Så är jag väldigt trött så att jag ska ta och lägga mig nu. Så vi hörs imorgon. Oh my god! Oh!
jag vaknat och ätit frukost och klätt på mig. Idag så tänkte jag att jag inte skulle ta med mig kameran till jobbet för att den är väldigt tung och alltså egentligen så har jag inte så mycket att filma där. Jag ska ju inte filma när jag tar emot kunder och sådär. Så att det är ingen mening. Så igår fick ni se lite från jobbet. Idag så blir det mest när jag är hemma. Även om att jag inte är hemma så mycket, så får jag då se vad jag ska göra efter. In the distance I can see all the things that we can achieve. Are you starting to believe that tonight it was meant to be? Close my eyes, I feel where we are, where we are. We can run all night till the dawn, till the dawn. We light it up like the stars. No more fear of hiding, stay where we are. Nu har jag kommit hem från jobbet och jag har ätit och en hel del. Nu tänkte jag ta och kolla lite på Netflix. Så att ja, jag kan ta en liten snabbspolning på det. För jag har ju inte filmat någonting sen jag kom hem. Och jag filmade bara lite från jobbet. Jag fick ändå med lite från min telefon. Jag känner att det behövs lite mer från idag. Jag gillar inte de dagarna jag vloggar väldigt lite. Men vissa dagar blir det så. Men ja, jag ska försöka få med er på det mesta jag ska göra resten av dagen. Idag blir min midnight snack blåbär, nyplockade blåbär och glass. Mums, mums, mums. Jag har väldigt länge tänkt att jag ska göra s'mores i mikron bara, eller väldigt länge jag tänkt under sommaren. Och nu har jag alla ingredienser för det här. Och då ska jag göra det. Jag ska bara göra en och testa. Jag har aldrig gjort s'mores i ugnen innan. Jag har ju såklart gjort s'mores men aldrig i mikron. Så jag har här två Mariekex som jag tänkte vara liksom kexen i s'mores. Och så har jag choklad. Så jag ska ta, tänkte två rutor och choklad. Så två rutor och choklad. Lägger så här på botten. Och så har jag marshmallows här. Men det hade bara så här väldigt stora i butiken, så jag ska dela, tänkte jag. Annars kommer det inte få plats. Titta. Så. Oh nej! Okej, jag fick ta en ny kex. Så lägger jag på det så här. Nu ska det in i mikron. Jag vet dock inte hur denna mikron funkar. Jag har inte använt den innan, nu, igår ungefär. Okej, så först nu kommer den bli jätteskum. Så, okej. Och hur mycket ska man ta? Kanske jag börjar med 20. Oj, nej, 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 nej. Oh my god, oh my god, oh my god. Stopp. Oj, jag vet ju inte sånt här. Okej. Okay. Så jag hade ingen aning att
marshmallows smälter så snabbt. Okej. Här har jag det i alla fall. Men chokladen börjar att smälta, okej. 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 Jag skulle säga att det blev lite väl mycket socker av smorten. Alltså, först var det gott, men gud vad mycket det var. Sen när jag fick känna allting och sockret i det så bara, det var lite väl sockerigt. Så nu har jag en Loka citron här för att bli av med allt socker, alltså för mycket blir det. Och sen var det bara två Mariekex så jag ska äta det. Så att ja, det blir det jag ska äta när jag ska kolla på en film. Nu tänkte jag gå och lägga mig, så jag tänkte att jag skulle avsluta vloggen här. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna 2 dagars vlogg. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på gilla-knappen. Och glöm inte att prenumerera på den röda prenumerera-knappen här nere. Och glöm inte att klicka på klockan så att du får en notis varenda gång jag släpper en ny video. Och du vill absolut inte missa det. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!